Linda Lindberg, Sverigedemokraterna. Ni har precis haft en presskonferens här om en utredning om skärpta krav för medborgarskap. Vad gör att ni vill ändra de här reglerna för medborgarskap? Ja, men det är jätteviktigt att vi säkerställer att medborgarskapet ska ju framförallt signera att man är en del av det svenska samhället, att man att det är ett privilegium att vara svensk medborgare, men att vi också säkerställer att man har tillräckligt goda språkkunskaper och samhällskunskaper för att på riktigt kunna vara en del av Sverige helt enkelt. Och det är någonting som partiet har drivit väldigt länge. Många delar finns med i Tidöavtalet, ett stort avsnitt i Tidöavtalet, och vi ser det som oerhört angeläget att vi faktiskt också kommer vidare med de här delarna. Oerhört viktigt. Har tidigare regeringar varit för generösa när det kommit till utredandet av svensk medborgarskap? Ja, det tycker jag, det är min uppfattning verkligen. Det ska vara ett privilegium att få det svenska medborgarskapet, och många andra länder har högt ställda krav och Sverige har inte legat i framkant där. Ni tog upp det här om den unge personen som begick ett mord på ett gym här, och att ni kommit att införa ganska skärpta krav på detta. Mm. Är det Sverige som har varit annorlunda när det kommer till detta också? Jag har inte hela omvärldsbilden just i det, men visst är det stötande att man, fast att man trots allt är häktad och misstänkt för mord och allvarlig brottslighet, att man då trots det ändå kan få ett svenskt medborgarskap i den processen. Så det tycker jag är angeläget att vi tittar på den frågan, att man sänker den åldersgränsen då till 15. När tror ni att förändringarna kommer att genomföras? Alltså, vi skulle gärna vilja haft det redan igår, men politik tar tid. Men självklart så jobbar man från kansliets del så skyndsamt som man bara kan. Men det är också viktigt att vi landar rätt och inte ska behöva göra om saker och ting. Så att det får ta sin tid helt enkelt, men jag vet att det är ett högt tempo.